samma plats på Europabästa listan som Kadi Sagnem. Då vet vi att Kadi har hoppat 6,75 också, gjorde en ny första tävling för säsongen. Men den finns inte registrerad i de här Europatopplistorna, det resultatet. Oj, ja, ja. Är det där godkänt? Det ska jag låta vara osagt. Ja, det är inte det. Det var långt annars. Marginellt tramp måste det vara. Men jag vågar inte chansa längre. Ibland har man ju det här ögonmåttet man ser, men du ser ju 2,9 centimeter.